Jo, jo, jo. Välkommen till Emil podcast. Pseudointellektuella livsåskådningar är min grej. Så jag sitter i min mammas lägenhet och TVn har fått en ny kompis, en antennsladd. Och det är en svart antennsladd, men det finns också en vit antennsladd. Och den här TV:n, den har valt att säga nej till den vita antennsladden och säga ja till den svarta antennsladden, vilket jag tyckte var lite speciellt. Ja. Och det är lite kul att det heter hane och hona. Ja. Det är också en LG TV, så då tänkte jag LGBTV. Det var en grej som jag kom på. LGBTV, inte för att det har någonting med svarta eller vita kablar att göra, utan bara vilka kablar, eller jag menar vilken läggning kablarna har. Så LGBTV kanske egentligen skulle gilla en till hona, det skulle typ vara en till TV. Jag undrar hur det skulle funka. Två TV:er som sitter ihop med varandra. Ja. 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 Och när de fick igång TV:n, pappa, han var över lite och hjälpte till. Men det är fortfarande bara den svarta kabeln som funkar. Den svarta sladden. Den svarta sladden är faktiskt lite kortare. Vilket man inte kunde ana. Eller vilket man inte skulle tro. Och den vita kabeln är mycket längre. Så det är lite konstigt. Men i alla fall. Det första som kom upp på TV:n när TV:n startade, det var att någon, jag tror att det var prins Charles av England, som hade cancer. Och jag satt i köket och åt pasta och kyckling, och till pastan hade jag pesto, och det var gott, så jag tänkte inte så mycket på det jag hörde från TV:n. Jag tänkte mest okej, cancer, inget att skämta om. Min farmor, cancer. Hon dog. Min stackars farmor. Ibland så brukar folk fråga om du kunde ta tillbaka någon, eller om du kunde prata med någon som var död. Vem skulle du prata med? Och många kanske säger Hitler, eller det kanske är om man kunde döda någon innan den dog. Om man kunde döda någon innan den dog, då brukar de flesta säga Hitler. Om man kunde prata med någon som är död, då brukar kanske de många säga någon kändis. Men vet du vad? Jag skulle prata med min farmor.
För när jag var liten, då var jag väldigt jobbig mot farmor och jag brukade smiska farmor när hon stod i köket. Och hon stod mycket i köket, så det blev mycket smisk för farmor. Men jag skulle vilja prata med farmor i alla fall. Jag vet inte riktigt om vad. Kanske. Ibland brukar mina släktingar säga att farmor inte gillade zigenare. Men jag vet inte riktigt. Jag hörde henne aldrig prata illa om zigenare. Eller jag menar, vad heter de? Romer. Oj, förlåt. Romer. förlåt. Romer. Men, ja. Jag skulle vilja prata med min farmor om jag kunde prata med någon som var död. Ja. Ja, det var allt jag ville säga för nu. Ha det bra så länge. Vi ses nästa gång på Emil Podcast. Puss och kram. Hej då.